från bonden, liten by förutan gata. Den ligger inte långt från Rio de la Plata. Nästan i kanten av den blåa Atlanten och med pansar bakom sig många hundra gröna mil. Ni kom jag ridande en natt och ni har fri. För jag ville dansa tango. Dragspel, viol och mandolin. Hörde från krogen och i salen steg jag in. Där på bänken blir man till jag med hon. I sin varsa stämmer sårande lilla Carmentita. Mannen där innan satt ifrån. Hon tog mig frysen in till sol och min manton. Jag fyllde upp på Carmentita sak i gracias señor. Vamos a bailar este tango. Carmencita lilla vän, håller du av mig än? Får jag tala med din pappa och din mamma? Jag vill gifta mig med dig, Carmencita. Nej, någon frisk och Andersson. Kom mig till samorgonbång. Om ni hyter andra planer när det gäller mig än att dansa tango. Carmencita gör mig inte så besviken. Jag tänkte skaffa mig ett jobb här i butiken. Sköta mig noga, bara spara och noga inte spela och dricka. Men bara älska dig. Säg Carmencita, det är ändå blott med mig. Säg som du vill dansa tango. Nej, Fritjof, ni förstår musik. Men jag tror inte ni kan stå i en musik. Och förresten sa min pappa just idag att han visste vem som snart skulle fröja till hans dotter. En som har 20,000 kor och en stansliga som är så färdigt stor. Han har frytelukat tur att han har rosat stor och fin. Och han dansar under var tango. Carmencita lilla vän, tacka dig för rika män. Lyckan den bor ej i kalvar eller kor, och den kan heller inte köpa för pengar. Men min kärlek gör dig rik. Skaffa mig ett jobb i er butik. Och när du vill hitta söta ungar, ta det så. De kan dansa tango.